Okej, så här har vi ett exempel på ett komplext tal som är på rektangulär form. Och vi vill nu räkna ut roten ur det komplexa talet. Så att då börjar vi att det här W, det tal vi söker, det är lösning till den här W-kvadraten lika med Z. Tar vi kvadraten och båda leder på de där två så har vi den här ekvationen. Okej. Okay. Och så sätter man W lika med X plus IY. Och det ger oss att den här ekvationen, vi kallar den här för 1. Så vi sätter in det här W i 1. Då får vi x kvadrat minus y kvadrat plus 2xy i är lika med, och i det fallet så står det minus 21 minus 20i. Och sen har vi att beloppet då. Beloppet av vänsterled här är x kvadrat plus y kvadrat, och beloppet av högerled som är beloppet av z, det blir då minus 21 i kvadrat plus 20 i kvadrat, och så står det roten ur där, och det är lika med 441 plus 400, det är 841. Roten är 841. Och det visas att det här är lika med 29. Okej. Okay. Så vi har den här ekvationen. Och den ekvationen har en realdel då först. Realdel. Och det är ju x kvadrat minus y kvadrat är lika med minus 21. Och sen har vi imaginärdelen. 2xy är lika med minus 20. Och sen har vi belopp då. Då står x kvadrat plus y kvadrat är lika med 29. Och de här kallar vi för 2, 3 och 4. Vi hade ekvation 1 här uppe. Okej. Okay. Och då tar vi realdelen av absolutbeloppsekvationerna och adderar dem. Så att ekvation 2 plus 4. De ger oss att 2x kvadrat. Så när vi adderar dem så kommer minus y kvadrat plus y kvadrat. De här y-na tar ut sig eftersom de har olika tecken. Och sen när jag adderar 29 och minus 21 så får jag 8 här. Och det här ger ju då direkt att x kvadrat är lika med 4. Som ger oss att x är lika med plus och minus 2. Okej, då har vi klarat av realdelen för W här. Och då använder vi ekvation 3 för att räkna ut imaginärdelen. Det är y som vi vill ha tagit. Så att vi har att y är lika med minus 20 genom 2x. 2xy är lika med minus 20. Så dividerar jag båda led med 2xy. Då får jag y för 1 och då står det minus 20 genom 2x. Och sen har vi olika saker beroende på om x är plus 2 eller om x är minus 2. Så om x är plus 2 så står det minus 20 genom 4. Det står minus 5 då. Så om vi har x är lika med plus 2. Om x är lika med minus 2 så står det minus 20 genom minus 4, så det står plus 5 x är lika med minus 2. Och det här ger oss då att W som är x plus y, så har vi då, så när x är plus 2 så står det 2 och då är y lika med minus 5.
Och om x är minus 2, då är y plus 5. Så det här är alltså lösningarna. Och det här kan ju då, vi kan notera här att det är lika med plus minus 2 minus 5 i, om vi så vill. Så det är så här man löser en, räknar ut roten ur. Vi har ett w kvadrat är lika med ett komplext tal på rektangulär form. Så skriver man om den ekvationen, sätter man w lika med x plus y, skriver om här och så får vi en ekvation för realdel, ekvation för imaginär del och så en ekvation för beloppet. Realdelen och beloppsekvationen när vi adderar dem ger oss värden på x och sen kan vi använda de värdena i ekvation 3 för att få fram y-värdena. Och sen är det bara att klistra ihop lösningarna här, för att w är ju summan av x plus y. Och då har vi dem här och då ser vi att w är plus minus 5 minus y. Så det är så här man gör om man ska räkna roten av ett tal som är på rektangulär form.